Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och det här är Far Cry 5, där jag börjar bli ganska trött på att jag blir kidnappad och vissa random grejer. Så jag tänkte vi ska slå upp ut Jacob idag, om vi hinner. Vi ska försöka få provocera fram han i alla fall på något sätt. Vi ska ställa loot, det har vi ingen. Vi ska kolla vapen, har vi några? Ja, vi har, just det, den här ska jag spara till 9000, så att du får helt enkelt gå ut och jaga. Jag tror vi har knipplarna, va? Som en karta. Där har vi det uppdraget som jag redan vet vad det är. Det är ett plan där inne som vi ska... Hej! Är just du med mig, ja. Okej. Okay. Bra skit. Hur ska vi provocera fram Jacob nu då? Det är väl Jacob som bor där. John heter han ju till och med. Jacob är här uppe. Okej, okay, John. I want to provocate you. Vi skulle ju kunna börja med Nick Cry faktiskt då. Eller? Dammit, hello? Dammit, and you? Här uppe har vi inte ens varit. Vad har vi här då? Seed boat launch, det kollar vi på. Seed boat launch. Jag har ingen aning vad det är. Så vi går in där. Där! Det är inte min bil här, bara stod och stod. Det är en bil som bara står och står. Upp! Rum, rum! Det här var inte genväg. Nu sitter vi fast på nära udda sätt. Ursäkta mig. Hur har jag parkerat? Ja, det har jag gjort. Det var en snygg parkering. Det var 200 meter. Vi kan kuta. Vad är det som håller på att brumma där nu då? Brummelig lufsar där. Se på mig som liten är. 100 meter till någon båt, lounge och... Jag fick inte använda wingsuit där. Jag är väldigt musikalisk, ja. Mumsvillbibblan. Hello? Anyone near? There I have a mission. Wow. Hello? Working round the clock to take all the food out of Sunrise Farm. Okay. We gotta stop them and make sure the right people get fed. Okay. You escaped from John's bunker? I don't believe it. I'm heading this way. Nu händer det grejer. Det var inte meningen. Damn proud of it. Hello? Anything fun here? En karta. Tack över. Ja, du parkerade där, tycker du. Men... håller den på med? Ja, det gjorde vi klart en challenge eller alla fall. Ska vi byta... helper. Där går det till där. Vad skjuter ni på nu då, då? Excuse me. Hello. He's dead. Lugna punkar. Lugna puckar. Plattvård. Okidoki. Är det något annat vi ska hitta på här då? Var det bara det här? Ja, det var en karta i alla fall. Hupp! Karta och plan. Just det. Vi tar med Boomer då. Boomer! Assign! Boom! Välkommen! Så åker vi då... Damn it! Åker väl dit då. Boom! Boom! Fel på den. Välkommen åter. Hopp. Ska vi åka till Ryensund så bara rädda honom så vi får den vänta. Hjälpa till med Ashraks grejer. Hello. Rom, rom. Jag kan ju ta hans plan och här jag loss med, men det gör vi inte. Hopp. Vad var det som hände där nu då? Det var en helikopter som gick upp Anders. Och där borta skjuts det.
ju förändras. Nu behöver hjälp. Kom till oss därifrån. Åh, fan, det där kom ni. Hej. Skärtskott. Där hade vi så tack. Hej, yo! Behöver du hjälp här, eller? Kommer du hjälper? Hej, hej. Yo, yo. Tjena, behöver du hjälp? Jag vill tala med dig också. Hallå. Lota lite och stära på dig. Ja, där. Keep them away, jag ska bara råna dig. Smack. Hej, vår vän. Är du tillbaka med något mer? Var snäll. Jag var lite blind. Ja, jag tar långt jag kommer. Hej, vår vän. Välkommen. Upp, hoppa. Duktig, Vove. Vad du kan. Helt själv. Vad har vi mer folk då? Jag har inte ens fått uppdraget som jag vill ha. Hej då. Och inkonflikt. Tjena, Bosse. Hey, I need to talk to you. Ja, visst. We're trapped. We're fucking trapped. Nej, det är vi inte. I swear to God, I'm gonna kill that son of a bitch, John C. Nej, för det ska jag göra, så. You see that Peggy's take off of my plane? I need it back. Okay. That was our only chance to get now. I'd go myself, but my wife's pregnant and due any second. Jajamän, jag fixar. I just don't know Inga what I'm supposed problem. To do. I mean, Jada. Without that plane, we're fucked. Please. My family needs your help. Du har ingen skin på dina vapen, alltså det är dålig. I don't like getting emotional. Name's Nick, by the way. Look, if I know the cult, they've taken my plane to John C. What the? Hello? I'm in a real jam here. Summer camp teaching students about like I was saying, flora and fauna. Look, if I know the cult, they've taken my plane to John C.'s range. Yeah, man, jag vet precis vad det är. It's got the only other airstrip big enough to land the thing. Yes. I know it's a lot to ask, but I'm desperate, partner. Yeah, yeah, man, där. Jag fixar. Jag skulle vilja ha den ammo, det får jag inte. Okej. Okay. Har du något annat roligt här? Det ska inte vi. Här är lite ammo, men inte rätt ammo. Okej. Okay. Okej, Boomer. We gotta go. We gotta fast travel. Ni känner varandra. Okej. Okay. Kom. Då är det bara jag så här. Varför står du plan precis framför mig här nu? Pick up. Se ett fast ut. Vad vill du då? Det är inte vi en lastbil med maskinen. Vi lånar den. Okej, vart gick du? Det gör jag. Här och där. Nej, inte alls. Gick inget bra där. Jaja, skit händer. Let's move out. Det gör jag. Boom! Aj, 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 sin bajs. Akta min vove. Min vove verkar död. Hör du, vågen? Hoppa, hoppa. Jag kan inte ligga och lata dig. Upp! Gör det, ja. Hur gick det för dig nu, tycker du?
Och du mår bra, bra. Okej. Okay. Då har vi löst det. Att du lever du, din lille tratt. Inte nu längre. Fan, det här planet hade jag velat ta. Jag kan inte få allt här i världen. Där ligger du. Hej. Då så. Då ska vi se. Då ska vi hämta planet då. Väldigt intressant. Vadå pickup? Det är en bil där. Varför är det en plan på kartan? Det gillar jag inte. Hur som helst. Fast travel. Schmack. Travel. Bam. Riktigt cool plan. Och det kommer vi kunna använda sen och göra airstrikes på våra fiender med. Mycket trevligt. Jag älskar airstrikes och mortars och grejer. Så att det är riktigt bra för mig. Jag ska väl bli lite bättre på att kanske använda de hjälpen man kan få. Hur går det med perks här då? Jo, det har vi 10 poäng på. Och jag tänker så här. Booby trap låter trevligt. Kontrollmärket explosion, exclusion. Ja, ja, det låter bra. Men det vill vi inte ha, utan det jag vill ha är först och främst SMG sån ammo. Det låter bra. Tack! Vart tar vi? Där. Planet. Jag kommer planet. Hopp. Hej. Får vi bryta oss in här. Oh, hej planet. Hunden var redan här. Okej. Okay. Är det Nasse? Jag håller på att säga hunden. Let's go. Rom, rom. Öppna. Här går den. Tack så mycket. Rom, rom. Bom, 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 bom. Taxa ut. Let's do this. Da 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 da. Okay. But you gotta bring that bird back to me. It's our only way out of this shit storm. Yeah. Bro. Now, I need to make sure they didn't mess with it. Let's run it through some tests. Okay. Hang a sharp left at the crop circle and fly super low along the river. No problem. That's it. You got this. Keep it steady. Okay, I'm gonna have you dip that left wing. Jag kan ha bombat en kyrka precis. Det är inte så snabbt, men det är sånt som händer. Hela helgen. I should have figured everything would be all right. That plane's never let a single one of us ride down. Ankor. I don't know what we lost that plane. Okay. Lite turbulens på grund av ankor i vägen. Ankor i motorhuset. Det här vi var på förut. Hello, caribous. Hello, caribous.
här kommer fiender. Det var björn. Okej, okay, sorry. Älg! Jag trodde det var fiender, så jag började skjuta där. Mer vargar. Oj. Okej. Whoopsie popsie. Yeah, baby. Är det en till? Thank you. Det är folk här också. Eldhålet. Okay, let's go. Continue with me, Sean. Popsy, popsy, mayday, mayday! Vad idiot! Det är något som duntat till dig i rumpen där, så att jag flög fel. Okej. Okay. Skit händer. Sin must be exposed, sweet baby, I thought. Nej, men fan, jädrans. Men vad dåligt jag flyger nu. Det var för att jag kom in så jävla sent. Så. Whatever. Jaha, man hade tracker. Pumpa farmen, va? Okay, take your fire. Let's go back to mission. Ha en trevlig dag, Peggy's. Framme snart. Get here. Where's the target? We got target. Over. I don't have any visuals, sir. I don't see shit, actually. Boom. Nice smooth turn. It should put you on a good approach to my airstrip.
Yeah. Smooth turn, no problems. Spränga lite grann. Lite grann i det i alla fall. Det är mysigt. En sprängning om dagen. Ja, det är bra för magen. People say landing is the hardest part, but I'll show you how to do it just right. Get the runway in front of you while steadily lowering your altitude. Nej, jag behöver inte lower någon altitude. Jag är proffs. Land, okej. Okay. Vi tycker är ganska brant land. Upps, popsi. Hej, jag kommer. Glider in. Så. Det var inga problem. Ja, kära tittare. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi helt enkelt nästa avsnitt. Och då kan vi ta med honom och ersträcka lite. Det låter väl bra, eller hur? Ja, vi ses nästa avsnitt. Hej, hej! You know, this is the first time in a long time. I feel like shit's actually going my way. Those damn piggies.